Det femte kapitlet i Lindgrens bok och det sista kapitlet i den här första modulen heter Communities and Networks. Och här har vi ytterligare två begrepp som är viktiga för att förstå vad digitaliseringen innebär. Och de blandas ofta ihop, community och network och nätverk och nätgemenskaper och så vidare. Och i den här videon så kommer vi bringa lite klarhet i detta. Vad är en internetgemenskap? Vad är nätverkssamhället? Och hur ska vi förstå individen i detta nya nätverkssamhälle? Så först då begreppet community. Här så diskuterar Lindgren i dialog med sociologisk teori. Vad innebär ett community? Hur ska vi delvis, och en annan sak som vi kan diskutera här är ju hur vi ska översätta det här till svenska. Vi talar, det har ofta försvenskats det här begreppet, vi talar om internet communities. Och det är lite förvirrande kanske. Men ett förslag är att tänka sig att ett community är en gemenskap. Och detta är någonting som resonerar ganska bra med Ferdinand Tönnies begrepp Gemeinschaft. Det vill säga, i en gemenskap så delar vi vissa föreställningar och vi har aktiva sociala relationer. Vi har någonting gemensamt med en gemenskap helt enkelt. Och sådana här gemenskaper är ju ingenting nytt utan någonting som vi har haft i våra sociala liv tusentals år. Men att förstå en gemenskap eller ett community då som någonting som har den här aktiva komponenten av att faktiskt dela aspekter utav våra liv. Att det finns en slags reciprocitet, en tvåvägs utbyte utav olika sociala delar av våra liv. Vi har gemenskaper med kollegor, vi har gemenskaper i våran fotbollsförening, vi kan ha gemenskaper med vår familj såklart och våra kompisgäng och vad det nu kan vara. Det vill säga, vi delar erfarenheter, vi delar idéer, vi delar olika typer av känslolägen med varandra. Detta skiljer sig då från begreppet nätverk eller network som snarare då kommer från har en mera teknisk innebörd, det vill säga nätverk och nätverk som finns. Till exempel vi talar om att Facebook är ett socialt nätverk. Vi säger inte att Facebook nödvändigtvis är ett community eftersom det finns så många gemenskaper på Facebook. Så snarare så kan ha Facebook karaktären av att vara ett nätverk. Det har en oändlig massa möjligheter att koppla ihop människor. Jag kan kopplas ihop med någon i Kina. Men varför skulle jag kopplas ihop med någon i Kina om jag aldrig har träffat den här personen eller aldrig delat någonting med den här personen, något intresse överhuvudtaget? Så nätverk och nätverkssamhället är det här samhället som bygger på att vi har kommunikationsmedier som kan mediera och skapa så att säga nätverk och i dessa nätverk kan gemenskaper uppstå. Men de behöver inte göra det bara för att jag har möjligheten med att ingå skapa nätverksrelationer med människor på andra sidan jordklotet så behöver inte det betyda att jag har något gemensamt med dessa människor. Det är ett sätt att skapa en distinktion mellan de här begreppen på den allra mest enkla nivån. Och så vi har så att säga gemenskaper som uppstår inuti dessa nätverk. Men det finns också en annan typ av gemenskaper som då via Benedict Anderson kallas för imagined communities. Det vill säga föreställda gemenskaper. Och sådana föreställda gemenskaper finns runt omkring oss i våra liv hela tiden. Jag kan föreställa mig att jag tillhör gemenskapen göteborgare. Jag kan föreställa mig att jag tillhör gemenskapen svenskar, europeer. Det finns en massa sådana här geografiska gemenskaper som där jag har inte träffat alla svenskar men jag känner att jag har en vissa saker gemensamt med dem ändå, till exempel språk, kultur, sedvänjor, lagar och regler som gäller för mig
och för andra svenskar. Men de behöver inte heller vara nations- eller territoriebundna. Jag kan tänka mig själv som tillhörande en viss typ av subkultur. Jag kan lyssna på en viss typ av musik som att andra människor också lyssnar på. Där det finns en föreställd gemenskap av människor som samlas kring en viss musik eller en viss livsstil eller ett visst speciellt område. Jag kan också relatera detta till min yrkesroll. Jag är själv akademiker och arbetar på universitetet. För mig så finns det en föreställd gemenskap av andra forskare som så att säga, även om inte jag har träffat dem, så har jag vissa förväntningar och vissa idéer om hur de lever sina yrkesmässiga liv och hur de går tillväga. Det finns, vi delar ett antal uppsättning värderingar om vetenskaplighet till exempel i detta denna föreställda gemenskap. Så det finns faktiska gemenskaper och det finns föreställda gemenskaper. Och de här samverkar ganska ofta. Om jag möter en kollega på en konferens som jag aldrig har träffat tidigare, så har jag vissa förväntningar på att detta är en annan utav mina forskarkollegor. Och den här personen ska bete sig och tycka och tänka och prata på ett speciellt sätt. Och detta skiljer sig från människor som jag möter i andra situationer. Så de föreställda gemenskaperna och de faktiska gemenskaperna relatera till varandra, och ibland så kan man då tänka sig att om man har fördomar till exempel så kanske man har idéer om att vissa gemenskaper är inte för mig, där de skiljer sig radikalt från hur jag vill leva mitt liv och så vidare, alltså undviker jag dessa gemenskaper. Och begreppet nätverkssamhälle eller network society har ett sånt här väldigt välspritt begrepp som har fått ett stort genomslag som myntades av sociologen Manuel Castells. Och med begreppet nätverkssamhälle så menade han att våra samhällen har i grund och botten en slags nätverksstruktur. Det finns en massa överlappande nätverk som görs möjliga, till exempel ekonomin breder ut sig som nätverk. Vi har så att säga företag, varor och tjänster som korsar nationsgränser, som så att säga skapar flöden av varor och tjänster runt jorden, som inte längre är bundna till att vara territorialiserade på ett enda ställe, om man säger så. Men också våra sociala relationer, så ingår vi i olika nätverk. Vi kan så att säga ha professionella nätverk. Vi kan ha nätverk som görs möjliga att träda in i och träda ut ur på olika sätt. Men också då att makt i samhället fördelas enligt en slags nätverkslogik eller nätverksstruktur. Så beroende på vilka nätverk som jag ingår i eller potentiellt kan ingå i, så kommer det bestämma min sociala position i relation till andra då. Och vi talar ofta om att det är väldigt viktigt att ha ett bra nätverk eller ett starkt nätverk eller ett stort nätverk och så vidare för att göra karriär och så vidare. Och med det så kan man tolka som att i den här, så att säga, beroende på vilka nätverk man är i och vilka man får vara med i, så får man olika resurser i samhället. Och det som man kan då säga om internet och mycket av hur internet har utvecklats, så tar man en tjänst som LinkedIn till exempel, så ligger den väldigt mycket i gör den anspråk på och försöker så att säga fånga in ens professionella nätverk och se till att givet vissa typer av att man ingår i vissa nätverk så får man olika möjligheter på arbetsmarknaden och så vidare. Men också så kan man då se i hur vi faktiskt använder oss av sociala medier. Någonting som vi kommer komma in på lite längre fram i kursen. Så kan man se hur nätverk skapas inuti sociala medier. Vi kan se hur vi hittar mönster i hur människor använder Twitter och Facebook. Beroende på vad de har för intressen och så vidare, så ingår de i olika nätverk. Och nätverk kan överlappa och så vidare. Och det här möjliggör då en annan organisering som man då har diskuterat länge inom samhällsvetenskapen, att vi
Och som individer, vi definieras allt mer utifrån vilka nätverk vi ingår i. Snarare än vilken klass vi tillhör, eller vilken kast, eller vilken religion, eller vilket skrå eller så vidare. De här tidigare kategorierna där till exempel klass då var industrisamhällets primära sätt att organisera utefter produktionsförhållandena. Så i nätverkssamhället så blir det mycket mer dynamiskt, det blir mycket mer mångtydigt. Vi kan ingå i flera nätverk och de kan överlappa med varandra. Men vi definieras allt mer utifrån vilka nätverk vi ingår i. Detta är den stora diskussionen. Som man kan tycka är korrekt eller fel. Det spelar ingen så stor roll. Men det är en diskussion som man måste relatera till när man tänker sig digitaliseringens effekter på samhället. Och ett sista begrepp som dyker upp i det här kapitlet är begreppet networked individualism. Eller nätverksbaserad individualism. Och med detta begrepp menas att vi ingår i en massa olika nätverk och så vidare. Vi ingår i gemenskaper. Men vad de sociala medierna gör och de digitala teknologierna är att dessa nätverk ändå centreras kring oss som individer. Det vill säga, mitt Facebook-konto har mig själv i centrum och sedan så blir utsiktspunkten i mina olika nätverk och olika gemenskaper som jag kan ingå i ändå alltid mig själv som individ. Det faller tillbaka till mig som individ. Vi ser inte nätverken så att säga utifrån från ett helikopterperspektiv, utan de här sociala medietjänsterna sätter individen i centrum. Och sedan så förgrenades ju ut ett nätverk av relationer. Här är mina arbetskollegor, här är min familj, här är mina vänner och här är mina klasskamrater. Eller vad det nu kan vara. Men det är ändå individen som är i centrum eller i det lokus av visibilitet, om man säger så. Och det här då får stora konsekvenser för hur vi ser på oss själva och att vi också identifierar oss och definierar oss ut efter vilka som ingår i våra nätverk. Det vill säga, det blir allt viktigare att vara medlem eller vara del av vissa gemenskaper, och detta kan man i sin tur visa upp. Det vill säga, jag är det gäng som jag ingår i. Som givetvis också har funnits långt före de digitala medierna, att man har definierats av det sammanhang som man ingår i. På samma sätt som att man kan tillhöra en slags föreställd gemenskap av att gå på operan och att det är någonting fint och ha hög status i samhället, så kan man så att säga ingå i sammanhang på nätet som kanske ger en hög status i andra situationer. Och vice versa, man kanske inte vill synas i sammanhang som har en låg status eller som inte ger några direkta fördelar i det sociala livet.